Nummer 14, vid en konsert fanns biljetter i två prisklasser, 295 kronor och 395 kronor. Det såldes 1200 biljetter och intäkterna var 432 000. Hur många biljetter såldes i varje prisklass? Om vi kan benämna dem då. Benämna att X är billigare. Min X är billigare. Kan inte skriva på riktigt. Inte just billigare. Aha. Och Y är det dyrare då. Tillsammans det billigare och det dyrare, det såldes så här mycket. 1200. Och tillsammans har vi intäkterna 432 000. Okej, kronor. Och då vet vi att det var 295 för det billigare. Hur många är det? X hur många som blir sålda. Så det plus. Den är dyrare. 395. Y. Då har vi en ekvationssystem. Det skulle vi leta efter. Om vi kallar den här för ekvation 1. Och den här för ekvation 2. Vi skulle leta efter hur mycket billiga biljetter och hur många billigare biljetter och hur många dyrare biljetter. Så om vi löser ut X då. Den här gången i ettan. Så har vi minus Y där. Minus Y där. Så har vi, den här är 0 nu. Så har vi X är lika med 1200 minus Y. Och jag brukar kalla den för trean. När vi är klart med trean så sätt in. Trean. I. Tvåan, därför att vi har använt ettan innan. Det kan vi inte använda igen. Där är en annan penna. Så att ni ser, så har vi 295. Och det är X. Den här hela är X. Så i parentes, därför är det två termer. 1200 minus Y. Den stäcker lite. Plus. Den här är då 395 i. 95. I är lika med 432 000. Då har vi den här. Om vi multiplicerar den. Jag behöver bara en miniräknare. Så har vi 295 gånger 1200. Så får vi 354 000. Så 354 000. Minus 295 i. Plus 395 i. Så det finns där. Den där är produkten till de två. Är lika med 432 000. Och då har vi minus 354 000 här. Det vill vi inte ha. Minus 354 000. Så har vi 100 där nu då. Skillnaden mellan de 100.
är lika med. Vad blir det? 1, 2, 3. 8. Här blir 2, 7. 78 000. Ska jag titta. 432 000 minus 354. 78 000. Vi där med 100. 100 där med. Och så hela ska det vara. Och då har vi y är lika med. Vad blir det? Två stycken. 780 stycken dyrare. Och det billigare måste vara skillnaden mellan 1200 och den y. Samma sak här. Så om vi fortsätter här nu då. X är lika med 1200 minus 780. Så får vi lösningen. Skriver i grön. Så lösningen är x är lika med. Varför för vidare? 1200 minus 780. Så har vi 420 stycken då. Och den andra i får vi 780 stycken. Alltså 420 stycken för det billigare och 780 stycken för det dyrare som ni ser här nu.